Då är det klart för spel. Dalkurd mot Hammarby. Junior får känna på bollen. Hammarby i sina klassiska härliga tröjor där i svart och gult. Och, Hammarbys första hörna i matchen går in med Nicka Sundan av De Jong på nytt. Och så småningom så kommer skott från Hamad. Ja, det är inte så dumt. Gillar han Hamad. Här kommer hörnan. Går mot Borges som nickar. Sixten Molin. Som har med sig Netto Borges som kan gå på skott där. Prova med skott! Den inte hålla ner. Avslutet riktigt. Den 21-årige brassen inför den här säsongen. Oj. Här kommer Tankovic! Tankovic med bra räddning av Sixten Molin. Nu är det Sixten Molins utspark. Titta. Hamad skarvar bollen fram till Tankovic och det är ju oerhört nära 1-0 här. Borges, där kommer Rodic. Når han den? Ja, det gör han. Så fälls han och det är straff. Det är straffspark. Rätta till bollen på nytt. Och lagkaptenen kliver nu fram för att göra 1-0 för Hammarby. Här kommer Hamad. Han gör mål. Han sitter vid ena stolproten och Gilon Hamad gör 1-0 Hammarby. Och 8:e målet den här säsongen för Gilon Hamad. Vi kikar på straffen på nytt. Den är väl placerad. Men Molin är inte långt från att ta den där straffen faktiskt. Han är där nere vid stolproten, men den är väl placerad. Och Hammarby leder matchen med 1-0. Djurdjic. Hamad skjuter igen, men den bollen tar Molin säkert. Så kan han fixa en hörna kanske. Han får in bollen till och med ännu bättre. Och här är farligt! Adam Ståhl. Faktiskt en jättefin möjlighet för Adam Ståhl. Tankovic. Han är nog sugen på att ta den här frisparken, tror jag. Rodic. Nej, det blir Tankovic som provar med skott. Fick ingen riktig kraft i den där. Ska man kunna hitta på någonting på den här hörnan nu då för Dalkurds del? Vad har vi er och marken? Den här kommer bollen in och ja, det är småfarligt. Det är faktiskt mål. Det är mål och det är Alex De Jong som orsakade straffen som trycker till och gör 1-1. Och då kom målet och första målet för Alex De Jong fram till kvitteringen 1-1. Ja, han sträcker fram en tå i först på den och då blir det alltså mål. Ser om Tranberg kan få bollen mot Markkanen. Bollen in och det är farligt! Ah, han är tuff att möta. Tankovic till Rodic. In med bollen och han tappar den där. Sixten Molin, men lyckas på till slut få tag i bollen. Kan Hammarby skapa någonting mer här under slutminuten? Jeppe Andersen och Tankovic. Måste bollen in i straffområdet snart. Här kommer bollen in mot Djurdjic som nickar i mål! Han gör mål igen, 10:e målet i Allsvenskan för Nikola Djurdjic. Och
Och Hammarby kommer att gå till pausvila med 2-1 i bagaget. Ja, det är ju påpassligt här. Han kommer upp i den här situationen och nickar bollen förbi chanslös Sixten Molin. Och det är De Jong som inte kommer åt bollen riktigt i det där läget. Ja, han bara touchar bollen in i nätmaskerna. Och då leder Hammarby med 2-1 igen. Och då är halvleken över. Det är ledning för Hammarby. Här kommer hörnan. Kommer över samtliga spelare och till Johan Wihl. Som kan kasta den där bollen ut mot Rodic. Det är ett jättefint utkast av Wieland. Här kommer Rodic. Han med sig Tankovic där borta. Här kommer Tankovic. Kan skjuta! En bra räddning av Sixten Molin. En underbar utkast av Wieland. Och Rodics passning är ju också strålande. Ja, snabbt utkast. Kan gå fort i fotboll. Här tar det alltså 10 sekunder från det att bollen lämnar Wieland till att vi har den här superchansen för Tankovic. 10 sekunder. Men Molin gör ju en jättefin räddning också. Jönsson skickar bollen till egen målvakt. Hamad kan lyfta fram den bollen till Tankovic som skjuter! Men utanför. Han har bränt ett par lägen nu, Tankovic. Fin boll igen och han petar den där bollen förbi Molin men utanför. Men faktiskt fram. Strand var nära att komma åt bollen men den går till Gilan Hamad som hittar in med bollen. Här kommer Djurdjic, här kommer Tankovic, men undan med bollen och bollen nästan i mål. När Moensa skickar undan bollen och träffar egen spelare. Sandberg alltid spelbar ute till höger. Och så är det Djurdjic som provar med skott. Men över ribban den här gången för Nikola Djurdjic. Här kommer Löfqvist. Skickar den till Abad som gör det bra. Abad, vad kan han göra då? Ja, spelar ut bollen här för Strand. Inspelet. Oj, bra räddning på returen. Så är Rodic där. Dräller lite med bollen och inte som Hammarby kommer göra ett nytt byte. Mats Solheim gör sig redo för att komma in. Då tar Rodic bollen helt enkelt. Skickar den till Gilan Hamad som kan prova med skott. Men Sixten Molin fångar den bollen utan att släppa någon retur. Men då får man inte slarva på det sättet och ge bort bollen. Här kommer nämligen inhopparen Imad Khalili. Imad Khalili kan lägga bollen till Jons Barney, kan prova själv. Jons Barney skjuter i mål. 3-1 Hammarby, matchen är vunnen för Bayern. Ah, man får inte tappa bollen på det sättet som Dahlqvist gjorde. Då händer ju det här när det blir en spelvändning och de går in och på Khalili och Jones Barney kamperar ihop och bollen fram till Barney som ja, mycket kyligt rullar in bollen. Det är bra gjort av Khalili som håller i bollen perfekt. Att göra för Molin. Ja, Hamad leker sig fram på ett väldigt fint sätt. Hamad lägger ut den till Rodic som kan skjuta. Ja, bra räddning av Sixten Molin den här gången. Till en hörna. Det är klart, luften har ju gått ur Dahlqvist efter det 3-1-målet. Det syns tydligt. Kommer hörnan. Nicka Sundan och Fällman. Hamad. Hamad igen. Kan han komma i läge att lyfta in bollen? Måste lyfta in bollen nu. Här kommer inspelet. Och så skjuts den i mål.
Det är mål. Det är ett väldigt vackert mål. Och det är Alex de Jong igen som gör 3-2 på volley. Den sitter inne i ena stolpfoten. Och det är 3-2. Och än finns det lite tid kvar för Dahlkurd. Det är ett väldigt vackert mål han gör på volley, Alex de Jong. Frågan om det kan räcka till något, någon poäng. Solheim. Gillan Hamad. Hamad snett in och bakåt. Här är det nära för Nikola Djurdjic. Domaren lagt till ytterligare tid. De 5 minuterna har passerat. Men ännu ingen signal från domarens sida. Han tar pipan till munnen, trodde jag. Men det gör han inte. Här kommer istället en lång boll upp mot Alex de Jong. Fällman tar undan. Varning, där går slutsignalen. Det är seger för Hammarby med 3-2. Men det blev mer dramatik än vi hade anledning att tro när Jones Barney gjorde 3-1.